Dove ciao ciao bambina, tävlar 1959. Som jag redan sa här tidigare ikväll så är Brotherhood of Man's Eurovisionslåt Save Your Kisses For Me den mest överlägsna Eurovisionsvinnaren genom tiderna. Den låg etta i 33 olika länder världen över. Och här i Finland var den också mycket populär i två olika skepnader. Dels i original och dels på finska. Brotherhood of Man bjuder på Save Your Kisses For Me! Though it hurts to go away, it's impossible to stay. But there's one thing I must say before I go. I love you, I love you, you know. I'll be thinking of you in most everything I do. Now the time is moving on, and I really should be gone. But you keep me hanging on for one more smile. Ställningen är nu...